Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Jag håller ju på att sammanfatta läsåret 2023 och det är dags att berätta för er böckerna jag DNFade, alltså did not finish. Böcker jag inte avslutade helt enkelt. Och jag har ett par stycken, det är ganska många faktiskt, 13 stycken är det. Och alla det är av olika anledningar som jag har DNFat dem. Vissa för att jag inte vill läsa dem, vissa har jag inte DNFat till 100% utan pausat dem. Och de kommer jag även ha med i den här listan. Och sen så är det av andra anledningar. Vi går igenom dem, sakta men säkert, så vi kör igång. En bok som vi skulle läsa på bokcirkeln var Fåglarna av Tarjei Vesaas kanske. Jag ska vara ärlig, jag kommer inte ihåg någonting av den här boken. Jag tror faktiskt inte att jag kommer ihåg någonting. Jag bara kände att jag läste den. Det här är ingen bok för mig. Jag orkar inte. Jag vill inte. Nej tack. Så var det faktiskt. Och titta tillbaka. Jag saknar den inte. Jag minns inte ens. För jag påbörjade den. Jag tror att jag läste ändå. Jag försöker läsa i alla fall 30-50 sidor innan jag faktiskt DNFar. Och det funkade inte för mig. Den här funkade absolut inte för mig. En bok som jag faktiskt inte har DNFat utan jag har pausat den är Love in the Time of Cholera av Gabriel García Márquez. Och jag har den här, som ni ser. Här har jag kommit. Och jag har pausat den. Jag vill jättegärna läsa den här boken. Jag älskar hans 100 år av ensamhet. Jag tyckte den var jättebra. Jag vill göra en omläsning med Wolfs översättning. Jag tycker den här det var segt, alltså det gick bra, det är upp och ner, men det är mycket text och jag upplevde att jag behövde pausa den här. Jag har inte DNFat den, men jag vet inte när jag kommer ta upp den. Just nu när jag är i en lässvacka funkar det inte, utan det måste vara när jag har flyt och jag vill läsa lite klassiska böcker, då tar jag upp den. Men jag vill fortfarande läsa den, så den är inte 100% DNF, men ändå DNF. Flickan 1983 av Linn Ullman. Nej. Jag försökte, jag kände att det här är ingenting för mig. Jag orkar inte, jag förstår inte. Alltså nej, det här var så här. Och om jag ska vara ärlig, jag minns inte vad den här handlar om. Igen, jag har lyssnat på den, jag lyssnade på den. Och jag har lyssnat ett par timmar, men jag kommer inte ihåg någonting. Vilket är ju en så här, okej, då är det här bra att den inte är en bok för dig. För att, nej. Och det är en sån här bok som jag tror kanske är väldigt alltså att man kanske ska ha läst den. Jag vet inte, vad säger ni? Jag kommer inte ta upp den här igen. En bok som jag har läst och påbörjade en omläsning. Men ville inte fortsätta för att jag blev sugen på en annan bok. Och då behöver jag inte fortsätta den för jag har redan läst den. Jag pratar om I vansinnets öken. Det är Maze Runner nummer 2 av James Dashner. Jag har läst hela Maze Runner-serien. Trilogin. Jag har läst den och jag gjorde en omlyssning på första boken och så påbörjade andra boken. Men sen så kommer en bok emellan som jag verkligen ville läsa. Då tänkte jag behöver inte ta upp den. Jag har redan läst den. Varje månad så låter jag i slumpen välja en bok ur min att läsa-lista på Goodreads. Och någon månad under 2023 så valdes Book Hunters of Katpadi, a Bibliomystery av Pradip Sebastian. Okej. Jag köpte den här boken. Det blev så. Och tyckte att den verkar väldigt intressant. Vi befann oss i Indien. Det handlade om en antikvariat, böcker. Och så är det mystiska grejer som händer. Det är en bok som försvinner. Det är en massa saker. Men jag bara kände att den här är ingenting för mig. För att det var mycket fakta. Hur man binder böcker kanske. Hur man papperskvalitet. Den var väldigt seg. Och jag bara, det här är ingenting. Det här är ingen bok för mig. Jag kommer inte läsa den här. Det är bäst att jag bara back away slowly. Bytte bok. Så enkelt var det. Sen har vi en bok som vi skulle läsa på bokklubben. Och det här är en deckare. En bokserie som har typ så 50 böcker. Och jag kände ärligt talat att nej, jag gillar, 2023 var året då jag 100% bestämde mig för att deckare är inget för mig. Jag vill inte försöka mer. Det glömda barnet av Donna Leon. Italiensk deckare. Jag minns inte så mycket. Jag började lyssna på den och jag bara, det här är en detektiv och det är folk som försvinner och det är en polis och det. Nej, jag vill inte mer. Jag vill inte ha såna böcker mer. Det är inte jag längre.
Fanns en tid jag tyckte om deckare. Men nu räcker det. Jag vill inte ha en deckare. Och jag tog inte igenom den här helt enkelt. Och i bokcirkeln, de som hade läst den tyckte inte att den var så bra. Så att jag har inte missat någonting. Sen har vi en damma av-bok. Labyrint av Kate Moss. Nej. Jag påbörjade och jag är inte sugen på en sån här bok. Det är typ såhär Da Vinci-koden fast kvinnliga Da Vinci-koden. Och sen ska det finnas andra böcker i den här serien tror jag. Eller hur? Nej, jag minns inte. Jag bara kände att det här är inte bok för mig. Jag vill inte slösa tid på det här. Jag kör på någonting annat. Så den fick jag också liksom gå bort ifrån mina hyllor. Och det var ju bra, för då vet jag liksom att du kan rensa hyllorna. Och det känns bra också. Så, men den var ingen bok för mig. Jag orkade inte med sånt. Jag är inte sugen på sånt. Och det var länge sedan jag var sugen på en Da Vinci-koden-bok liksom. I början av förra året så hittade jag ju den här Haunting Danielle-serien. Om Danielle som kan se spöken och massa shenanigans. Folk dör till höger och vänster, blir spöken och skapar kaos för henne. Det är mysiga spökhistorier. Jag tänkte att det var jätteskönt och lyssna på dem innan jag går och lägger mig. Bara roligt. Inga så här litteraturkvalitet på det. Den försvann från BookBeat. Jag blev jätteledsen. Jag försökte hitta en annan bok i den. Samma genre men någon slags annan liksom för att kompensera eller på något sånt där. Då hittade jag Witch's Block av Amy Boyles. Som också ska vara tydligen ska det vara någon slags mysig witchy häxor och sånt där. Åh gud, det gick inte. Alltså det var Bobby Holmes-boken, eller den här serien Haunting Danielle. Den var ju också på gränsen att jag orkade. Men det här gick inte. Gud vad förutsägbar, gnällig karaktär, mycket drama. Jag lyssnade också så här 30% kanske. Nej, det här funkar inte. Jag kände att jag började bli arg. Jag måste kunna sova, jag måste slappna av och kunna sova och ha mysigt. Det här boken gör inte det. Jag blir bara arg. Så då don't do it. Sen en bok som jag påbörjade och tyckte väldigt mycket om, men jag upplever att jag inte var i rätt mindset. Det här är ingen riktig 100% DNF. Jag kommer att ta upp den. Jag vill nog läsa den, för jag lyssnade på den. Sovande jättar av Sylvain Neuvel. Kanske hon uttalar det. Sci-fi, det är en flicka som liksom hittar någonting ute i skogen och man börjar gräva i det här. Och det ska vara väldigt mystiskt. Alltså, jag vill läsa den här boken. Den här är en trilogi. Jag påbörjade lyssna på den och jag kände att det gick inte att lyssna på det så bra. Den förtjänar nog att läsas, så jag la ifrån mig den här. Och det här är en bok som jag faktiskt fortfarande, som sagt, vill läsa. Det är ingen 100% DNF. Jag vet inte när jag kommer ta upp den. Men jag vill nog läsa dem. Jag har en känsla av att jag kommer tycka om dem. Men jag hade inte mentalt liksom, var jag någon annanstans. Jag behövde en annan slags bok. Så därför så blev den här DNF-ish i alla fall. Men som sagt, inte 100% DNF. Ännu en damma av-bok. En bok som jag haft jättelänge. Jag bara, nu måste jag läsa den här. Ska den vara kvar eller ska den stanna? Our Tragic Universe av Scarlett Thomas. Jag vet inte vad den här handlar om. Och jag läste och jag bara kände att jag bryr mig inte om tiden och sånt där. Jag vet inte. Jag vet inte vad den handlar om. Jag hatar när jag inte vet vad. Alltså, jag är en sån som, jag vill inte läsa, jag vill inte veta allt till 100%. Men jag vill ha ett hum om vad det är för bok jag ger mig in på. Så visst, jag kanske inte läser hela baksidetexten. Och visst, jag kanske inte sätter mig in i boken till 100%. Men jag har ett hum om på vad det är. Jag har ingen aning. Vad är det här? Jag vet inte. Och ju mer jag läste, jag bara, vad ska det här ta mig? Jag har inte det tålamodet. Jag vill inte. DNF, hej då. Jag kände att jag blev så här arg av någon anledning. Det var inte meningen, men men det blev en DNF på den här. Den är säkert jättebra, eller så är den inte det, jag vet inte. Men jag saknar den inte. Sista boken, en bok som vi skulle ha läst på bokcirkeln, är Ovan jorden av Mikael Berglund. Det var inte så svårt, jag vet inte vad som hände. Nej. Den här ska tydligen vara jättebra också. Otroligt bra skildring och den är inte så tjock. Men jag orkar inte med liksom deprimerande uppväxtskildringar av folk.
och människor som är... nej, jag orkar inte. Jag kände att liksom... Speciellt under hösten har jag varit otroligt känslig. Då har jag varit väldigt kräsen, jag har varit väldigt känslig. Jag liksom så här, känslig till att det här funkar inte, jag kan inte ta mig igenom det här, den får gå bort. För att min läsvacka har varit liksom hela tiden, det är som en följeslagare. Hela hösten. Försvann lite snabbt där med Grandmaster of Demonic Cultivation, men kom tillbaka med en väska full av boksmälla åt mig. Så jag har varit så, och den här jag orkar inte, och det var samma sak, men den här kände jag så här, jag orkar inte med någon annans depressiva barndom. Jag orkar inte det. Och det var lite sådär. Och den ska vara jättebra. Kanske tar jag upp den. Eller så gör jag inte det. Men nej. Så då. Där har vi ett par böcker som jag DNFade och vissa som jag har lagt på is. Och när jag tittar igenom den här listan så känns det helt okej. Det känns inte som att jag har gått miste om någonting. Det känns inte som att jag har som jag saknar någonting heller. Utan det känns bra att jag har DNFat och pausat de här böckerna. Som jag faktiskt har pausat. Nu ser jag att jag har glömt en bok, förlåt. Den här boken valde slumpen att jag skulle läsa. Och jag valde att lyssna på den. Men jag kände att nej, jag måste läsa den här boken. Det här är ingen bok som ska liksom lyssnas på. Utan jag vill läsa den, gå tillbaka. Och just då, den månaden, hade jag andra böcker, fysiska böcker som jag hellre ville läsa. Så den här blev paus. Det här är definitivt en paus. Det är ingen DNF. Jag vet inte när jag ska ta upp den, men det här är en paus. Jag vill verkligen läsa den här boken. Absolut. Nu är jag klar med listan. Hur känner ni kring DNF? Brukar ni liksom avsluta böcker, eller är ni sådana som kör igenom, pinnar igenom? Förut, för bara ett par år sedan, eller bara för 2 år sedan, så var jag en sån som verkligen pinade mig igenom böcker. 2022 bestämde jag mig för att nej, jag kan inte göra så här. Det finns för många böcker där ute som jag hellre vill läsa. Så då gjorde jag en lista. För att se hur känns det att titta tillbaka till de böckerna jag faktiskt inte avslutade. Kändes det bra? Kändes det dåligt? Hur ska jag göra? Och då kändes det precis som det känns nu när jag tittar igenom listan. Helt okej. Jag känner inte att jag har gått miste om någonting. Jag känner att jag har varit snäll mot mig själv. Så det är därför jag gör så här. Men hur känner ni kring att inte avsluta böcker? Prata med mig i kommentarsfältet så hörs vi där. Och glöm inte att ge mig tumme upp och prenumerera gärna på min kanal om du inte redan gör det. Ha det så bra. Hej då!